Hei tid, så det atter her vi en nødvendig parti av Hjertamål. Og vi Anja Hansen som teker opp og redigerer, Ronny Pettersson som redigerer Ljøve, Paul Fære og jeg selv, Daniel Adol Jakobsen. Og jeg får si at vi hjertelig velkommen til henteparten av Hjertamål. Og en annen fer så får jeg spille Paul. Hva ligger til av hjertet der, Paul? Ja, det er 4 brev til Petre. Og det stender her og gjør en verse at utvalgt etter 4 vitan Guds färger og i halkan antans til lytne og avsletting vi blev av Jesus Krist. Nei og frier fattelig til kommerfalt og lov at det først. Ja. Og så fer han inn og i at her den lovsangen her at lov er veldig god og færger her og Jesus Krist som etter stør og miskunn søgne hever ente fått dere til livande vevn vi opprøsten Jesus Krist fra en og deg og til av forgangeligen avtolkeren og avfallnande arv som tikkene kom til himmelen tikkene som vi kraft Guds og varvet vi trygg til frelsom som til røyere vil åpenbære av sørste tog og i henne gledes tid om tid så nå stått av tog da jeg så skal være her sorg og i alsens rønt. Ja. Ja. Så nu är vad jag ska säga. Jo, det är så omedelig nekv gott og jes ner. Det her som man sier at som etter store miskunn syne hever enter født okkon til livande vogn vi oppreist Jesus Krist fra hinn og deg. Og så hva det var til og forgangelig arv og alt det. Men dette er største under. Altså, alt skaparverket som det underverk, og man har underverk, og alt det fra honom. Og det ber snakkt sagt ikke til å granska det ut, selv ikke i det. Og så kommer dette her opp at det større undre, til at han jøgnen Jesus er deg og oppreist. For giver jo ikke noe nytt liv. Altså, et helt nytt liv. Ikke bare et ommattet liv, ikke at man vil sette nullpunkt i atter, så nå kan så begynne ommattet, da. Men et helt nytt liv, et helt annet slag av livet enn det som vi kjente i åren. Så det livet som vi kjente i åren, det omtaler Bibelen som at vi var deg. Det er jo synd og miskje, da. Ja, det løye, det man også har om. Det livet man levde som avvide, og det første tøyene minst man ikke til. Men spekler så ærnes man, og man fengar det til her, at det er metal som er godt å være. Der man er godt høy, men det gav mamma og pappa, og færsistjene, og så kommer ungdomstøyen, altså. Og det haler vi hentet ved, og hentet ved, og hentet ved. Og kommer var det akkurat som mamma vil til, sette en bremse, og hvor så lenge det stoppet at hala med visser, det sier mennesker. Det var vel mønt, det var nekva å oppleve. Men allikevel så, som skriften sier, at alt er mulig, altså. Men ikke alt er gakelig. Det er jeg selv. Så la jeg så. Jeg halte at foreldre som er hørt, jeg vet ikke om en sans fire, hva var mulig, eller at alt var mulig, men ikke alt var gakelig, og det er jo rett det selv, ja. Akkurat, ja. Så det er alltid at jeg kan si utfrisen her, og det som jeg husker jo man nevner, utgjøkken disse kapitlene her, men det er vel så løs som det nå. Vi er opp noen som vi pleier å si, ja, av herren. Men det som grøp med mest og jeg som vi er, ja, han tog seg om at her var sorg og jansens røntene. Og så sier han 4 er røntatrikkere som er menkan dyra bærere i en hitt forgångslige god, og det var det rønt vi eldte.
kan finnas det rås, stort og høyre, og i åpenbering Jesu Krist. Altså, i hans åpenbering, då jag så nu och jag kom, då jag ner och jag kom vi har landan. Och ger och åpenberingar till kunskap om sig, bara vi inte vilja. Ja, bara vi inte vilja vara med Paulus av bönarsvär och Jesus brann och nöjt. Till han ber för jag kom. Jag god ska jag en andra vursdam så åpenberingar kunskap om sig till att skilja vånerna som vi det kallar vi. Och hämta vån hvordan ryker ut ord arver han säger. Och Jakob som tryckva och hvordan medlest av kraft hans är som han visste i Kristus är. Det har röst en uppflad av dig. Ja. Det är alltså det är så det är så rik år, det är så fyllt av öllande himmelska gåa som alltså fattig och lot, bara vi trunne av Jesus Kristus. Man kan inte kanske säga bara vi trunne, men för akkurat past det bara att tryckva, att lyta av. Och det så legalen till, ingången till, utgången till, det allt det himmelska kärleksfulla rydgjødom som bor i Guds fægers hjärsta, og som ble åpenbæra her av hjørne vi sonjansere, og som nu åpenbæra i okkom vi heile andan. Det mest vi har sånn til at Paulus sier i Østbrand troi, at det har vært langt fra opp her i aldra 2 og 8. Ja. Men nu var det åpenbæra Paulus, for han kunne åpenbæra det for apostlen og vi fram til bergjötar og høytningar som og i hesson land der man la til at høytningarne var øysne at leie til hendene her underfotla arven. Og hent åpenbæring hon røtjen helt fram til okkara tog ja. Og okkara gjørster. Ja, og øysne til at jeg leser brøvene i sammenheng så sutt jeg til det finner i ötlom brøven på en eller annan måte, som ikke så nek, og andre fyllt av det, ja. Ja. Og det sier så mer til at det ikke løy om vi får nødtjær åpenberinger av det samme. Det vi blir gamle, ja. Og opplever at nå drener nu är vi tränade för ta krafterna som vi har haft. Jag har lagt loj. Jag kunde arbeta över utner och så knappt det så stämt man här att nu får jag inte görs. Ett land. Nekva tog i platt att göra för just görs. Ja, jag har ofta huxa om och då inte själva öjmynda mer att detta liv här som vi tås om nu som vi ibland tåsar om inte skulle vara. Och för okkon som tryckva så blir det sån överlapping. Det alltså till lukka som tar mötest här är veikleiken till okkon till att vi blir alltså inte yngre men äldre och lika med till meidla minne och synd ojant men det att vi kan vara till för men så hänt det här som kommer om man från det himmelska som ojokon, det ikke sånn at det bare kommer om at det ojokon, men som det fytler okon, at det sånn overlapping, og jeg vet ikke om kanskje onker lusta etter okon som kommet til oss, og kanskje saknar akkurat dette her. Bare kjenner du på veikleikan og i likamnen, men det som vi gleder kunne, altså bare fortelle i det, og kunne gjøre, utfra oss året, at det en himmelsk kraft som tilgångelig og komelig for først eneste eit menneske. Man kan nesten si eneste krav at man menneske. Så det atla det her, og til atla mer og knøtlånene. Og det som så leder oppfrisen her til at vi ser dere alit og god feir dere som i himmelen. Han som skapt dere. Og han som har endelåst dere til alt det der, og til alt hans versk. Til det som jeg alltid så helt enastandende dyrabarst, at vi kunne frukt kunngjøre og boa hette her,
utan avmarskingar, utan att sätta förringar fyra. Alltså det är så omedaliga störst. Alltså jag säger vi en som hej rätt att fortälja dem att hvis det är true akkurat som han säger det så var det frälst. Så säger vi för nu en tur att träda runt och säger vi det tack om herrarna och säger vi det var det så hjärtaliga välkommen till färden i himlen. Nu det verkligen nu det. Vi lever i nya tøyene för världen är fullt öppen in till färden. Vi jöknar Jesus Kristus. Ja, jag minns det Kai, han Johannesen, han är så och med ett gott inled och några böcker och Bibeln och med andra prätkarna. Och särskilt att han kom ut till den senaste kapitlen här. 12 kapitlen. Ja. Och han får in i det att så som man säger här 12 kapitlet och kanske ska läsa det är egentligen inte men nu kommer det så klart framför mig ja. Och i prätkaren 12 va. Hur väl det passar alltså. Han visste skila ötlånesen här imiska som är omhandla och i prätkaren. Tar han säger också som skapar till en ungdomsdagen om Aren hinner anto det kom. Kallar det anta det. Och Aren är närskast. Som tillfärs att säga om det lyckas man inte. Och ta det väl att sätta mig nöjd till att det var anter. Och så är en ljus som han och skötna vara fjällt i myskre och så sen kvart hatta vär att var egna och så framvägs och allt går sig allt förra. Bara ute när det stångt där dävor och allt det där. Men ta en natt till det samma alter. Kai då är inte så gammal som jag. Han var född i 11 och nöjd och är touch och han dör ju i 45. Så han välte inte 4 år är han dör. Det lyckas vi. Och så också säger ja. Nu får jag att sanna kursen. Det är inte det jag är då. Man har spänt på det alltså. Så jag måste brinna mig ut för att stanna med ut i snönta. Nej, det var slett inte det. Det var slett inte det. Jag skulle inte brinna mig ut till näck. Nej, slett inte. Så bara vi har läst om det nya sattmallan och i bröven så skoar jag den näka som är omkant i här är lista. Men omkant i trot i. Alltså omkant i också om det är detta skulle jag trycka. Till dömes där han säger i 17 Korintierbrev 4 och vers 16 att vi missade inte mot det. Om så utvarsmänniskor grundar så enter nutjas det och invarses människor akkurat där för att det är trångt okkara som slockot och löft. Viskar okkom. Större och större iverflå. Vi har fytling av ord. Vi tar att vi har vissa känliga för jag, men det är känliga. Känliga tøymlet, det är känliga det av. Och här vi att människor tillvand i världen här är rätt att bli mojn. Alltså är rätt att bli mojn att tryck för att är det blir rätt jag vajk. Och han säger ja. Och det så häcker är att lyfte tryckven häver. Alltså en rätt som man ska leva av tryck. Och 16 ontat så är salmen inte stockat lansar. Han fer in och att det är vid tryck. Alltså så vi tryck för att vi har himmelskap och gör det så det är att det som inte så hastas så satt för till. Och så mängd anna som häver vi hetta löjversakna gärna. Och jag fylltes av glädje. Och frie. Och nöktsam. Och det kan konan med vittna. Alltså att hon är 20 år yngre än så hon kanske inte
kommet till sådant som är att uppleva detta samman vi Herren och henne. Och den frie Jesus ska jag. Ja. Kvila som var okänd var. Ljøser løgn var det nu. Och kände att mer tryck för det. Det är omkant när folk där maler tryck var hon. Du kan se nu var vi tro nog alltså nu. Nu har vi fått last. Till kan det, men det som på en måte sagt til løkna ut at God bæra innskjer okkara trygg, okkara alit åse, hver og vi skulle vanta til at han yngste meire, at vi vysa hver vi kunne tog at han vil gå vi okkon. Men hans gaske hun treitaleis. Det eneste som utløser henne fullt ut, og mer, til at vi lyder av han. Ja. At vi trykker Ja. av han. Ja, klart. Og tog kunne vi kvart, kunne vi, det jeg kjenner så eisen til, hver jeg lykkes med å ha rønt, at just med for kjent han til et eller annet fra gode, og haft han til holdning, ja, men nå har jeg virkelig rønt, og her kommer han ikke borste ord, altså. Og så bare å slippe ødlom tog. Og lytte av han, ikke av seg selv, men lytte av han. Han pappen, feir okkara, han omsorgen for okkara. Han den fullkomne feiren, Ja. som ångan tog for å forsømme okkara, eller gløyme okkara på nekans som helst måte. Og det virkelig størst. Og det blir så frisalt og kvillande, det ikke kviller av hva det kan. Men at lytte av det som han langt hever gjørst. Passar. Forstå, här och i 15 verset här och i prätkaren talar, sier han ta en stor för kvarje bräck, eller kvarje bräck. Och på en framåt säger han till jag tar bara utet när vi är stångtar, lastar och lever från kvattna det minkar så att lever inte här i en spårvår letor och alla tärer syns av våra lockmaltar. Ta en stor för kvarje bräck och rast och lura av en. Og sannløsene er han, som Øystein Kai sier mer, at det løyve under sjølen. At det menneskelige løyve under sjølen. Ja. Og ikke annet. Nei, det er sannhet, ja. Er sannhet? Jo. Og nå begynner vi ved oss nær i Petersbrevn, og det ble bare mer og mer spennende. Han nevner at det her under solen, ja. Så kom jeg også om Hebreerbrev. Ja. Så at vidt alle mennesker under solene, og det kunne vi alle eneste om. Vi under solen, ja. Men det som heter året leder opp for, det som vi langt hava lyse, og som vi har vært fremme vid så øyelig ofte, ja. Det er noe som om for solene. Og det han som skapt solene. Og det verilig feir og opphav okkara. Og han sier her i Hebreerbrevet kapitel 6, her som han endar her, jeg kan lese, jeg vet som jeg skal lese kanskje fra vers 13 her, at du tar god gav Abraham lyfte, svår god om seg sjølvan, at han kan større heia Sverige om, og sier, sannelig jeg skal rykla signa til og støyla leta til mørast. Ta i han, altså Abraham så tålen hei boja, fikk han til som lov å være. Og så konkluderes ned jo og sier at mennesker sverger jo om han er større og eieren time og stedfesting, og gjør enda ødel strøye. Ta i nu god, enn tydeligere vil det vise arvingon lyftesins, kvossi av vikande ra hansara vær, leie han tøy ei atred. Og det øyla kjølsam fyrirbygd her, at vi god svør, altså, vi damer ikke mennesker svørja, men her stendet klart og tydelig god svør om seg sjølvan. Og så sier fænt her bort ut i her, at en tydelig god vil vise arving livskos og vikande ra hans er vær, leie han til ei atred, så vidt vi tveimun av vikande søknun, som god og møvla kunne likvo i, skulle hava sterska trost, vid som hava leit okkom bjerging og jeg grupa vånuna,
som framman fyr och lagt, och så var det som kom tankarna till mera, och i tarvån här var vi eins og trygt og fast atjer sjalarinnar som fer inn forhenge. Her Jesus som fyrrenner okkar for. Altså, ja, vi her under solene. Ja. Men vi trunne her vi disse vågene, som altså, det ikke bare et håp, jeg råkner vi og vant til å vågne. Nei, at det er nekst sterskere, så tog det bitcher og Guds, altså, og svikalige år, altså. Hver han altså, enda vi eier har svåret, så er det. Og på tammaten her var vi til her atjere, som ovenfor solene, som altså, grunnfest og i dørtene, og enkra her, og vi har det ujakra hjertet. Det altså, ja, jeg tykker det faktisk bare hele andre som virkelig kan lede til oppfyre okken. Og det akkurat bøn, eisen, og vi tar seg til året at hele andre leder oppfyre hver en tog som lustar etter okken. Kan jeg være så faster ui hesten her som jeg nevnte i Janne, hesten her som tog lyse nå, at han fortalte for Markus her, at det han som la landskjøkrosten og en sørste stund der nær, og sangre sier torska deians flau, som foran Jordan sa, som kan stiga vojka hjärsta till ta stegen öppnas här, och kan skikva bort att alla säger förringarna fyra är glädjast och kan stilla alla niva här. Och till ögon och bära ögon och till Herren Jesus ögon han. Han säger att han la här, och nu kommer Satan. Alltså det var väldigt säger. Och säger vissa att kan inte anköjta som du tror. Och han säger att det var så störst att han måste öppna biblarna och visa vers och be han läsa vad här står. Men ta vojka. Han rattest skriften. Ja. Ta vojka. Ja. Han talte det slett. Och när man är i färdas som i månaderna, så man ska in utav det troarlöv. Ska in och tar omkring sig. I skåvägen och i Andreslån omträcks herran vetren i 42-43. Hørte han tåsa till vi herran om vidskiften i löv. Han sa han, om du fått land hatt, det var bara en tonne veckor med någon tar ut för oss då. Bor ju i samma hus. Ja. Och det var helt läkt i det vanliga löjve. Alltså det vanliga löjve kan gå köra gott och inte tryggvande. Men det är innerliga samfället vi herran. Som Peter säger att det är att han älskar vid. Att vi inte säger han. Och att säger han att han som vi läser här om sorg, det var all sin sorg. Det var en sorg i all sin rönton. För jag rönta tryggtickare som är mängkant öjrabärare än hit för ganska gott här i tryggven. Och tävlar till rönt vi alltid kan finnas det stort och höjer och i åpenbäring Jesus Krist. Så det är inte avgrund av Satan härjare. För jag är röva trunna undan där alltså. Men han är smänter. Till året säger han. Och så kommer detta verset. Han älskar tid till att det inte var säga han. Och till att det nu inte suttja. Men tryck var glädjas i honom. Vi åsidliga dörmetar glädje. Och några maler för trycktickare. Frälts och salarna. Men det är inte äntligen för in i himmelen. Det är frälsa sig självan. Alltså han frälser det på ord det är som löven och iv och ötta och ankartryckt och så framvägs. Och det är det som han utgör för mig. Det tar jag sig det. Och det så kommer jag med själv. Men det kom så det spekliga. Tror jag att jag också så ofta om och i läsbröven.
Ja, men har vi hørt nekkert av de gamle tås om det her, som jeg føler selv sånn ikke til, av fri og glede og nøksem. Nei, det tås her sånt da, men det virker jeg som tar 8 da. Men får jeg ikke så sier takk for liv og uttøy, og kunne gjøre det for timon som vi i midtlet. Ja, det sant. Ja. Han sa at det nekka så helt øynestandant, og så sier han enda etter at de hesa frels og vært profeter granska og han seka, og tar som profeterer om nøyene og i tid eller vi skulle få. Tar rannsaka og hver eller hvordan tøyen vær og i antikristus her, og antikristus er i heilanten. Ja. Som oi taimon vær, vurst ja, ta han framman undan vittnar om lojengar Kristus er hikk nu, og dørten at han har, hva jeg gjør? Hvordan røyker du dørt arver hans her, skulle vi oppleve her, og taimon vær åpenbær at det var ikke seg sjalvån, men akkurat tar tant vi her som nå tikkum boa av vi taimon i heva kunnkjørst tikkum evangeliet i heilig andan. Altså, i heilig andan. Han skjøyte det på i. Ja. Og jeg har lagt mest til til jeg leser prøvene. Det er merkelige. Han sier ikke til skulle få hjelp. Nei, han sier så til kunne finne miskom. Ja, miskom. Og få en nøye til hjelp i rett her tog. Han sier ikke bare du skal få hjelp. Jeg kan ikke som er her. Nei. Finne miskom. Han sier det. Og få en nøye til hjelp i rett her tog. Og her sier han til Såleis at det var åpenbære at det var ikke seg selv, men akkurat tar tant vi Jesus, som nå tikkum boa vi taimon i hava kunnkjørst tikkum evangeliet høylig andanon, som sendte var av himle, Jesus som ønklar tro at skoen ui, og gyre tøykjennes lendar tikkara, og veri edru og sette halt og foldt vevn tikkara, til nøyena som tikkum veitest og i åpenbæring Jesu Krist. Altså, det er bare så. Så sier han alltid, jeg er begrøypelige. Godt, altså. Jeg er begrøypelige godt. Ja. Helt visst. Det man også har uttrykken til å bruke det ta. For må jo bare badnaren og ungdomsvaren. Ja. Ja. Det er så helt omøtelig godt, og det at vi så eier det her, og ikke egna male, og kunne lese det, og vanta hele andres hjelp til det. Det er, jeg husker om at jeg legger lysen langt fram her, bare en sånn avstinkere, til å nevne at vi ikke kunne gjøre det, og i middelfeltet, så vi er i middelene, og hvis du så færre i annan kapitlen, så stendet her og kjent av verset at tikkum i trikva han ta dyrabærer, men hinnun vantrikvand esse steiner som tar bygd vreka våren hodsteiner, snavsteiner og kletter til fall, og så vers nutje, men tid utvalgt at kongelige prestaskaper, heiløv tjau, oknar folk, og så sier han det her, fire at de skulle kunngjøre dikter hansara, som kallar tikkum ur myskrenon, inn og i underfotla ljøsut. Ja. Så vi er kallet til at jeg kunne gjøre hans diktere. Gås går han der. Gås kærleksfotler han der. Det der er ujok. Ja, det er det som er. Vi hele andre er alltid til ujok. Og det er nok stått litt til å lese andre kapittel. Hva var det du leser øre kapittel? Ja, øre kapittel, vers 9, men tid utvalgt alt. Ja. Til øren verset stender. han nevner jo i første versen når du gjør en kapittel at let's du av atlan ønska på alt svik og hikl og øvront og alt bergtal. At det sier han ved godsbad. Ja. Ja. Men det kom Paulus, han er Jesus 4. Ja, det ser det. Og så sier han at det er traje ans og nøyfatt bad. Jeg må smilast, altså. Traje ans og nøyfatt bad. Altså, ikke et bad nå.
Hon lägger till bröstet mamman och efter henne uppland av mjölk årsens för jag tid av henne kunde växa till rätt. Så satt som det var smacka att Herren är god. Ja. Man är inte badne, nu fått av badne att smacka. Ja, men så ofta hade inte varit vittne till att badne en nyföring gräter och så kör mamma visar en mjölk och så fäller fri och nöksema. Och hette tabulat han brukar. Att visla troa på samma mat. Som han säger här efter henne oblanda mjölkårsens. Och det är tydning. Ja. Tog vite till längst Peter skriver det. Och uppgång tøyna så är det lärare och lärarsättningar och doktriner och allt gjort och i bästa mening. Jo. Men öjligt ofta visar sig att ta människans liv är bland och poj. Och tog ber han faktiskt också om att leta atter till det oblanda, ja. Här som hela anden kunjer och upplyser oss. Jag kommer till hans här en livanslögn. Vers 4. Ja. Som visste vräka av människan, men är god till utvalter och dyrabär. Och lät det kun själv som livande stöjnar, byggde upp till antalet hus, höjla en prästaskap, bära fram antalet offer, som vi Jesus Kristi tacknast god. Det är så öjliga bant fram. Det är så öjliga lycka till, da. Att det första vers som du läser här som han börjar vid här, att lägga tog av atlan önskapa. Ja. Alltså till arbetena lägger han iver och kvar enkelta. Så han. Ja. Alltså jag kan inte be att täcka av mer. Backtal till dem och sätta övonta. Nej. Men jag har med också om och en och för här sig självan. Alltså i arbete i för häst åren och i för god självan. Ja. Men alltså till allt sagt och i kärleka och maja. Det är inte sett fram som något kröv men som en grund till alltså det här nu var vi in här som han ändar vi här och i 4 kapitlen han säger här att efter att ha rensa saler tyckare och i lyttne för sannläggan till bror kärleka som inte bäst eite have brännande kärleka kvar till annan av reinon hjärsta. Tid som endefødt ikke av forgangel seg, men av forgangelion, vi åre gods, som lever og værer, til alt kjøtt, altså alt av menneskelig som græs, og alt dørtest som blåma græsens, græset følnar, og blåma test fettler av, men år herrans værer i alle av, heter året som tikkene kunngjørst vi evangelion, legger tog av alle landskapet. Det är en standande. Och han säger, ja, så nu läste jag här nere om ett kongliga prästerskapet. Det sa höjla och tjov och detta åknar folk. Och han säger här så uttrycken 4 tid skulle och kunna dikter hans. Ja. Alltså det är inte också om det att det var stått utvalt att och det var konglig prästerskap och det var höjla tjov och åknar folk. Det är också han då. Ja. Så första gångt. Ja. Alltså det blev bevisst. Du tröst dig. Du ser det som öjna och häsarna. Och så stämde det att fyra. Ja. Kunde jag att det han sa. Ja. Som kallade det. Det är akkurat det. Jag har också om att här men det är utvalt att kongliga prästerskap. Det har så också om prästatjänsterna i det gamla Svartmalandet. Kvärt var uppgavan till prästen. Det var att vara mittlen lie och i mittlen helgedomen och falska. Och det här är vid standa som kongliga prästerskap. Vid är Kristus i heimen. Og hva gjør det Kristus i heimen? Hva gjør det Jesus da han var her? Jo, han sikna. Det var sikning om han har sikning som han strødde ut til faktisk alt falskjære. Og tog flokka seg om han.
Och han han sanne som det är sagt här bei här och i brevbrevet. Han han sanne hövsprästen. Han väl hövsprästen. Och prästen var under hövsprästen. Och det Lucas som boila tjockon i det. Och på från enkelt han skikvant vi tog han tåser inte här om en speciell prästerskap mittelt ett skikvant ja. Men att ödelt skikvant en konglig prästerskap. Og meningen at vi i hesten heime kunne gjøre dikter herrens, så det så de som enn i myskre, kunne suttje ljøse og kunne komme til ljøse. Altså, jeg husker omgang om det at, nu kan jeg fortelle jeg akkurat nok stått litt, og husker omgang om det at jeg var det, altså, ute i gøtene. Men så opplevde jeg en mann som alltid til en samme rann til meg, bare for jeg snakke antallet. Ja. Og det skulle antalligen andre råkna av han, det var ikke, men jeg kunne så kjenne han, og han var tryggvand. Han ble så avmetelig god med. Og hver jeg fra samme rann, han sier, hva det å se meg det? Akkurat som jeg er, og gikk og sa. Og så fortalte jeg noe, og ja, nei, løyte hva han brukte det til. Jeg tenkte bare han tiste, og så gikk årene, og han får igjen, og så ligger en kvinne ekkelig sjuk, og jeg vet henne, og jeg sier ved henne at jeg skal halse det fra Jesus, sier ved henne. Så det har nok stått litt i aftene, så de som var kyrkjefall, de satt da, jeg kyrkjefall, satt det. Da sier jeg, ja, så sier vi henne, ja, og to heldre baptist, da. Men gåa, ta Jesus litt halsa det, så det han vil nek. Og jeg kommet til hans her, altså, ikke av meg selv, altså. Men tog jeg at hele anten drøm med, han sannførte meg om det. Og så sier hun, hva sier Jesus? Og det ble så gripende av oss. Knappt jeg så koblet jeg livet til det. Så sier Jesus sier til ham, og i hans seitjan, at jeg vil, at her skal nevne navnet igjen, til å være. For at du skal suttje at dårlig munne. Og hun ble så gripende. Og så kan jeg ikke minnes at jeg utjobbet en ekka mer, tog at hun var veldig slakk, og så ber jeg bønn. Og så før. Jeg følte det at mestlig til vi tjeneste, særlig av vi ikke tjeneste. Altså, kjenner du knappt det, ikke mer. Det nå man klarer ikke. Stått i setninger, innelig år, og bøn, og takk. Og så tjekker han stått tøy og døgjen, og så fer han ur kapellen og har med kyrkene. Og så en av her så skriver jeg til den da sånen her, til jeg tidsmer av imenskolen, samband vi. Jeg ankte når jeg har som alle, tjatt. Og så skriver jeg etter og forteller honom at jeg vet ikke mamma nå. Så skriver han bare til meg da. Paul, jeg kom inn, og kort at han har to veier. Vi ikke mamma, og mamma var ikke til å kjenne at. Sørst. Ja, mamma var ikke til å kjenne at. Og så sier han øysene til han, at han personer som alltid rann til morgen, jeg tror visst nok ikke hva han ville vidt, men han kunne gjøre det for jokk. Vinne noe, sånn. Så jeg heter året, ja, som vi er inne i, ja. Akkurat. Det venter ikke tømt at, sånn. Omgant. Og det er det som gjør at det er avvokst. Ja. Det er det som gjør at det blir lov, sånn. Det er Det är Paulus han säger Paulus säger att är planta i och Apollos vattnar i.
God gav vokst. Kan inte plant och veta hvis man inte får vokst. Nej, det är. Det är fan inte så. Det är akkurat. Och jag blev så gripen av här som nu när det är så igen. Så jag får spekla jag någon Johannes 16. Och så säger Jesus att tid är inte av hem och är inte av hem. Vad bara det här? Tid är inte av hem och är inte av hem. Och så stannar han sig långt ner och så säger han att tid är ans vi med, ans är ans vi färdig mot. Så tid är då åt, eller inte ans, men åt. Ja. Vi och. Sedan åt vi och, färgen, sonren och helgant. Alltså, färgen är god, sonren Jesus Kristus och vi tar helgant. Ja. Men så verligt och han grupligt att det här året som du tar sig vid sig kvinna. Ja. Att det och bara alltså bara oj så är självom över kraften. Ja, det låtna kvar ut det samman och som du säger nu nu färger vi ja. Så ska jag inte lägga några träat och ta in i huxan och ganska helt att du hjälpa sin prata. Nej. Så ska det inte hjälpas. Det år är ju livande, ja. Det är ju livande. Han säger det att det är livande. Det är jag känt det så sista tog in i bröven. Det är livande. Ja. Nej, sånt det låter sig för det så. Det är livande. Det är livande. Ja. Ja, men alltså vi tycker det så eller tydligt att ta och var och sommar kommer och så. Ja. Alla växter, allt det som är lov och så att bara brester alltså det alltså du får stäcka lovlorna. Och det är det samma visen åren här alltså. Här ska släpper in ett till att hjärta. Här präkvar det såna kraft. Nettopp. Ja, så det är kraft och kärleka. Ja. Ja. Ja, det är som man ser i ända någon tovarste synden i att ta mitt kapitel någon och ta han ser här i ända var en kapitel som gör det inte synd. Og i kvars mån I helt ikke var svik, som har ikke at det møte ta I han var over, hatt ikke ta I han løy, men gav det opp til hans her som dømer og rettvise, et svekkost, som sjalvor bær sinter okkara alikam så innan oppa treje, fyra vi deg fra sinten om, skulle liva for rettvisna, og vi kvar svaren tider grøtt. Tid var det ju som säger du visst det men när man nu vänt vid till hyra omskölda man salna tycker. Och så kommer det I kapitel 2. Och det är möjligt att vi klarar inte mer än detta. Men det är det två som säger det inte nu först. Ja, I allt det det sista som du läser är så omätliga dyrbarsta. Det är en av verser här som man säger jag kan gå tacka det här från vers 19 att ta finna nej om onkel bonden till god och I samvetsgesyn tålen I sorgen to att han lyr årat. Kvar roser tog om det tålen tar deras linje för syndertyckare men det tålen tar det ger gå och tål I ta finner nej tja god och så kommer det till ta vår tid kalla till. Och Kristus lejo eisne fyrtikkon lätikon fyrdom etter så tysla fylgje etter og fotasporen hansara, og så kommer alt det her som du leser. Og hvordan kunne vi til? Hvordan kunne vi være at liva etter hånd som fyrdømme? Et at heva fyrdømme. Skal du dømme hoksa der en listamalare som hever et eller annet modell for seg. Det kan være kanskje en livende person, eller et landslag. Og han hever 4 myndene, og han vil heve det av myndene. Men hvis jeg skal sette meg I hese rollen her, så det omøvlet. Jeg makter ikke det. Jeg kan tenke bøyløt ved en fotografiapparat og vise til at vi suttje, men listamæren, eller listafølge, rett og sagt, så ser en 4 mynd, og fær til nyr og lørret, ja. Hvor? Jo, til hever hese gaven og især, ja.
Och är stackaren här alltså det blir öliga krusiduller vid sitt för runt det. Så kunde bara kalla sagt att det var abstrakt. Så kunde allt bara finns det bort det vilt men det är inte det som vi huxar om. Men att kunna uttrycka på tandmatan ett listarverk som bäger kanske kan lyckas men eisen kan uttrycka så här det som väljer oj en anlis brai eller en landsläge. Och her blir så bra månen til okken. At vi har han som firemynd, men vi heila i andan så hever han lagt disse gaven i okken. Og spørningen så bare Paulus Germon her i 4 Korint 3 kapitlet, da han sier at jeg fikk ikke tåsa vi som vi andalig, men bare som vi holdlige. Og så får han atter inn av dette her som her første kapittel, første verset i øren kapittel, legger til at han ønsker bare svik og hykle at løvende. Og han sier at det er holdelig enn, så det som mennesker vån, og ikke som Guds mennesker som bor i okkene. Og her det atret her, jeg kan bare huske meg selv. En og hver kan bare i seg selv bruke seg firmyndene, vi tog gave som heile anden i okken. Og jeg har nevnt det sikkert ångte fyrreisende, og jeg har alltid heftet som jeg omsetter, jeg sier det genga stand at og i Vatsman 9 spyr, Gud spyr det til at Jesus herer krøvene i fjallapratikene, han herer krøvene i lovene som i forveien var så avmetallige stronka, og han sier at du måste, at han som hikker etter kvinner og hoen, han langt driv i håret i hjertasønnen, og at han som over vid brorsen utan grunn, han sikker til helves eld og sånt. Gud spør til at Jesus klarar at herre hese krøvene, ja. Og her sier så Vatsman 9 her, og det sikker vi akkurat det rette svære, ja. Grunden til at Jesus gjør til, han kommer og setter seg av fætle krøvene til okken, tog, ja. Sier han, at Jesus troer og passer ut egna liv og i lærersveinen og i okkene. Og det dette livet vi heile andan som så av fætelig dyrabarst og som så fullkommet. Og så standa vi her. Man kan nesten umynda seg et liste av folk som ser firmyndene, ser motivet, hever gavene, men gjør ikke vitta. Her finner jeg meg ofte sjåvan. Tyverre. Men det var det godt sagt at Jesus, han sier, hva så det du sier? Nei, at Jesus tror på sitt egna liv og i lærer. Ja, akkurat, sitt egna liv. Ja. Altså, og tog til det verleis. Ja. Altså, og hans egna liv jo hele andre. Og han ville, ta vi nå også om trunna, som den rett som vi skal liva og trykke. Han ville at vi skulle trykke på trunna og jeg selv. Ja. Alltid det han tar seg om det det vidt. Det ångat til nästan ångat till en till alltså som så alltså. Och han tar han skriver till Timoteus och Titus och så. Och så framvägs. Men jag också om att det till ändan som ständer i 3 kapitlet. Och jag vet inte om det har haft han framme här, det var inte vi tänkte ta som det alltid. Att somlas till konor sedan. Vi tycker ägt om mannen underkänner och så kommer det 4 allt. Det ångat det bära till det så runt igen. Bära till. Nej. Ångat det. Alltså chock om det vi skulle. Hur vi skulle vara vi och kollar och så framvis ha. Vi tycker att de var någonting 4 ända tar och inte vill jag akta året. Kunde vara vunnit 8 år vi helt för konsuln. Det är sådana röjna appor täckar i 8. Och knappt det som vi läs hade Peter. Han skrev om sig själv. Han inte kunde skriva något annat. Och så säger han, prøver tycker över inte utvartes. Slatter av om Gudstas eller kläja till ett tatuinen ganska. Och i så kon Peter, han är ju kon. Ja. Paulus är ju kon. Inte där vi vita. Inte där vi vita, nej. Prøver tycker över inte utvartes.
flattor og av godstås etter klei. Men dolta menneska hjärstans, vi genom spekföre och stilla anta. Och för ganskelig om prøye, som god i äckliga dyrabart. Och så säger han att sålas var det ju var stenar höjla och kvinnor ju får de prøye seg. Her og i sett og vensvinna til god, og var hos en ekten mann og underkjønner. Som Sara var Abraham i lojen, og kallet han herra, og bøtten der til varnar, da til Jerika og øttast ånka rassla. Og så sier han somløs til menn, men det er noen hitja til som visst. Når sier Sara hatta? Ja, og det er så for hoksomt, så måtte jeg smuilas æren. Det var det Herren sier, hvor tror du Sara ikke? Ja. Hva skal det være en sånn? Hon får flänna. Hon får flänna, så hvor lär ju Sara? Så. Och det alltså det var Herren, vi kör det. Och det var en verklighet som han hade sagt, att hon skulle få en sån hesa tojen, alltså nästa år, da jag kom jätter. Så ska Sara här vara. Vattnefänsen, eller sonefänsen. Men är så hesa konna så Peter i firma. Hon är inte nämnt alltså. Alltså mamman är väl nämnt. Ja, han var sjuk, ja. Ja, feber och snabb från febern och Jesus grödjarna. Ja, akkurat. Nej, jag halte bara att inspirationen och skriften är så dyra bara alltså. Ja, alltså det var också om Peter. Ja. Och nu kan jag säga att du vet att han hej kon, ja. Ja. Så kan det är för en kona som löv mannen chassar att släppa öllon och fylla en person. Ja. För är hon? Ja, för är hon. Ja. Ja. Tror att vi ta inte vi få av ta Jesus kommer in i hem här. Ja. Det att hon får omsorg. Tror hon är mannen sin. Som är sjuk och ligger sjuk. Ja. Så det som på en måte ikke vil sagt, det sier dere så med den ikke, va? Så hon har haft disse diktene som du tåser om, eller som Peter tåser om her. Så aller helst har han haft henne som firmen til han tåser dette. Vi vet det ikke, men vi kunne konkludere til han. Jeg har alltid etter tog åpenbering han sitter og i av ötlun som han har skrivet her til han, og på de har ändan av som brev och ett sådant brev, ja. Så det är så att det är en fullkomlig brott med över. Där blev man vi höll antan. Han fatt ner i det. Men han är väl tungra att strust vi Aron höll antan. Ja. Som en kona alltså. Ja. Men hon är mäknat då. Som du jag läser. Ja, det är helt visst alltså. Ja. Så att hon så lärde mannen chans här färra och fylla mästaren hon. Ja, säg det. Så tal säga att ta hon gör det. Utan gränja kan man säga. Så är det tror att hon själv hör sig. Och säger vi också om att evangelien var så Jesus lov ta allt under loven. Ja. Och tar som han har lärt sig att det var inte filtrerade antan, alltså taptrade antan. Nej. Det var svinn som han säger till att lägga akne för borstar, till färge borstar. Så kommer antan inte till det. Men tar färgen ska sända till han. Ja. Och tar han kommer ska vittna med oss. Alltså det är så helt underfullt alltså och Jesu ötlon som vi sitter vid nu och pratar om och det kom tatt och ponter att det är några som dotter efter. Det var helt sentence, ja. Ja. Men det är så också om bant nu att det här är till alla människor. Det är till inte människa undan tid häst ner. En och för person, ett för människa som sätter sig allt av Jesus för alltså låt ju öllnes ner alltså. Alltså bant här och nu. Alltså vi låter hjärta uppa. Ja. Och ta mot honom och låta han släppa in i okra lova. Ja. Det är det som ger alla månen alltså. Det är var det inte för det Paul.
så vi bare ikke her. Nei. Anja satt heller ikke her og gjør det sitt megnar arbeid, ja. Og så sier han dette kjente verset, så må det sitt, men livet vidt jeg sammen vi kontikkere som innom vajkar og ulet. Og høyre til vi til at der vi arvingar, samarvingar til nøye løsens. For jeg bønner tikkere skulle ikke være hindra her. Og søgna, sier han, vi ødsamsint, samlojande, elske brødrenar, være miskonsom, mjuk, lønneskilt for gilt, eller ha for ja. Nå tvørste med å til sikne. Så det var det kallet til at de skulle arva sikne. Ja, vi sitter tydelig her, du slår for kjær for enda, men vi sitter øyla tydelig, jøkne brøvene, gå så opptidgen bei Peter og Paulus, og sekretiner eisene av samløyven og middelen mennesker, bei kone og mann, men eisene middelen til tryggvandet. Nu er det stendt brødene her, men sjåvan det sistene, som det menes vi, ja. Alt tryggvandet, ja. Ja, alt tryggvandet. Ja. Øyla opptikner av tøy, og som du nevnte her, begynner vi, eller jeg tar vi løset det her verset her, jeg legger til at han ønsker av svik og hykla, at Peter sier at vi tryggvande mennesker. Ja. Så her er nekka som vi sjálva kunne grupe ui okkur sjálva til. Og ikke tog at vi blir ikke frelst av at gjøre godt, men av tog at vi blir frelst, født av nødjon. Så har finnet jeg ser gaskene ui okkurna, så tror vi etter å kunne liva dette her livet her. At det kommer så øyla klart og tydelig fram, og det er øyla store parster av brøvene som snikvar seg om akkurat dette. Vi skifter middel mennesker. Skal du lese sier 4 versen her nå, er det litt enda? Ja. 12, 13. Ja, han sier det, at han vil elska løyve, og så ikke gå av det halde tunge syne fra etlån, og varren syne fra tella svik. Han vendes her fra etlån og gjør godt. Han søker fri og stevne etter honom, tog ei og herrans iver hinn og rettvise, og øyre hans venn til bøn herra. Men asjon herrans imot taimon som gjør ilt, og hver han og kan gjøre tikkun ilt, tid ugen fire hinn og gåa. Ja. Ja. Kan du bare begynne bøn, så har vi åkken på? Ja, herre, takk for det. Takk for løtene, takk for at vi kunne si til og njøte samfunnet vi til, og kjenne til nær, og gjøre at du nærvære, være rivet og til være sendt. Og herre, takk for Jesu kære som er så ugene, og legge løse nye for jeg får det ut, og det er aldri klare at han har som det gjør det. Og takk for herre at jeg øyne har faknet med her sammen med Daniel. Jeg er det her, og njøte til samfunnet, og jeg mørker til her og vi til. Sikna til og tar kære, og sikna akkurat høym, bøtten, og så afterline som kommer, og tar gonger altså kjøtt, og så en del vi der høyma. Tar vi fra suttje her, hvordan det lønte seg som øyne kommer fram her, som vi tar lys. Ikke skammas vi til, herre, og det ikke så lengt bort, og skammas vi til som er alltid løy vi okkara. Takk for det, og sjálfur løyve, som nå valgte lika med okkara, herre. Og herre, sermersk til olika med okkara, gjev okkom til å være til undergiven, og Jesus døyra bare navn i amen. Amen. Så var her parsten av hjertemål kommet enda, og vi færre at takka for jokken, og vi dere Anja Hansen som teker opp og redigerer, Ronny Pettersson som teker seg av Ljøvenen, Paul Fære og jeg selv, Daniel Adol Jakobsen. Tusen takk for Jesu. Pastor av hjertemål som her var vært, der kunne finnes av YouTube om du leiter under Iktus Sjønvarsp.
Og hesen pastoren, han kommer eisne å være lagt her, og han kommer eisne å være senter av tjei, kristelig kringvarp. Så enn affær, tusen takk for Jesus for.